album. Tidelag. Tidelag. Så dåligt skämt. Ja, just det. Åsikter om det här. Fattar inte du det? Nej, men jag vill bara förstå hur du tänker, för jag förstår inte. Jag pallar inte bråka, det är det. Vi bråkar om det här hela jävla tiden. Ja, men vad fan, kan vi inte bara komma till en lösning? Nej! Landstingshuset, Kungsholmen. Som kvinna, vågar du gå ensam på gatan? Fattar du hur mycket våldtäkterna har ökat sen flyktingkrisen? Som att det här är ett problem som inte fanns innan. Därför att man får inte skriva om det är en invandrare eller en svensk. Åh, du är så jävla trött på detta! Stick här. Du kan inte... Jag vill inte se dig! Det är inte värt det. Ska du... Ja, precis. Så jag måste... Lycka till. Kära åhörare. Vi står mitt i ett vägskäl. Där varje människa kan göra skillnad. Det är dags för oss att öppna våra hjärtan för de som flyr mot friheten. Flyr från dåliga förhållanden till de bättre. Det är dags att göra ett val. Låt oss välja vägen mot gemenskapen. Från ensamheten. Tack.